Om du vill öva på bokstäverna så finns en gratis app som du kan ladda ner för iPad, Android och Windows. Tyvärr finns den bara på finska, men det är väldigt enkelt att komma igång. Det är möjligt också att öva på gamla teckenuppsättningar från 2006, men du väljer 2016. Därefter väljer du vilka bokstäver du vill öva, och om du vill öva gemena och eller versaler och hur många gånger du övar per bokstav. Och därefter sätter du igång och övar. Det gäller att hållas innanför strecken och skriva i rätt ordning.